ska all vår digitala korrespondens avkrypteras, öppnas och dess innehåll granskas av maskiner? Den frågan den avgörs just nu i EU och den svenska regeringen kommer att få en nyckelroll. Låt oss berätta mer. EU-kommissionen vill att medborgarnas e-post och alla elektroniska meddelanden ska avkrypteras, öppnas och att dess innehåll ska granskas i jakt på olagligt innehåll. Granskningen, den ska göras av maskiner och allt misstänkt ska sändas till en ny EU-institution kopplad till Europol. Detta gäller alla dina sms-meddelanden, chattar, WhatsApp-konversationer, messenger-meddelanden, IP-samtal med mera. Alla ska med. Och om någon e-postleverantör eller meddelandetjänst vägrar, då kan det komma att förbjudas i EU. Syftet är att bekämpa sexuellt utnyttjande av barn. Därför har man även föreslagit en 18-årsgräns för användning av elektroniska meddelandetjänster. Och man vill även kolla upp vad du har i dina molntjänster. Även om syftet är vällovligt blir konsekvenserna orimliga. Och syftet det kan lätt utökas som det brukar bli med övervakningslagar. Vilket är något som redan uppmuntras av vissa medlemsstater. Europakonventionen om de mänskliga rättigheterna och EUs rättighetsstadga slår fast rätten till privatliv och privat korrespondens. Och mänskliga rättigheter offline, de ska även gälla online. Det finns undantag, till exempel för att bekämpa brott. Men då måste det finnas ett specifikt brott, någon misstänkt eller något annat konkret att ta på. Man får inte övervaka hela folket hela tiden. Det slog EU-domstolen fast i samband med att den upphävde EUs datalagringsdirektiv. Vi befinner oss alltså i en situation där en av våra grundläggande mänskliga rättigheter hotas. Hur hamnade vi här? Ja, det började med att EU faktiskt fattade ett bra beslut som gick ut på att stärka medborgarnas rätt till privatliv online. Men snabbt kom dock protester som gick ut på att detta skulle omöjliggöra den skanning av innehållet i våra elektroniska kommunikationer som redan sker på vissa plattformar och tjänster. Protesterna, de leddes av Hollywoodstjärnan Ashton Kutcher och Thorn, som är en organisation som han har startat med sin före detta fru Demi Moore. Thorn äger i sin tur det kommersiella verktyget Safer, som används av nätjättarna för att upptäcka sexuella övergrepp mot barn online. De har haft samtal med såväl EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen som ansvarig kommissionär svenska Ylva Johansson. Samtidigt har kommissionen vägrat att träffa företrädare för de organisationer som försvarar den digitala brevhemligheten. Resultatet blev till en början en tillfällig lag som än så länge tillåter frivillig scanning av innehållet i användarnas elektroniska kommunikationer hos de operatörer som vill. Detta har kommissionen sedan följt upp med det nu aktuella förslaget, populärt kallat för Chat Control, som gör sån scanning obligatorisk. Alla ska med. Tanken är att ingen ska kunna kommunicera med någon annan utan att innehållet granskas. Denna granskning den kommer att ske med hjälp av algoritmer och maskiner. Erfarenheter från liknande försök pekar på att upp till 90% av allt som flaggas av sådana system är felaktiga flaggningar, men som ändå kan få förödande konsekvenser för den som drabbas. Man kan ifrågasätta om förslaget överhuvudtaget är effektivt i förhållande till sitt syfte. Den som ägnar sig åt övergrepp mot barn har som regel helt andra kanaler och verktyg än de som omfattas av detta förslag. Och det finns enligt uppgift fler fall att utreda än vad de nationella polismyndigheterna hinner med redan nu utan obligatorisk chat control. En orimlighet är att förslaget förutsätter att man kringgår den kryptering som skyddar våra kommunikationer. Men att bygga in bakdörrar eller på annat sätt försvaga krypteringen,
Det kommer att göra oss alla mer sårbara för angrepp från ondsinta aktörer. Sådana svagheter de utnyttjas alltid. Antingen har man solid kryptering eller också har man det inte. I EUs ministerråd säger Österrike bestämt nej till chat control, då den strider mot landets konstitution. Det mesta tyder på att även Tyskland kommer att säga nej, men det räcker inte för en blockerande minoritet. Fler måste säga nej. Frågan den kommer nu att landa hos den svenska regeringen som är ordförandeland i EU första halvåret 2023. Därför är det extra viktigt att frågan kommer in i samhällsdebatten här. Media måste uppmärksamma saken. Människorätts- och nätaktivister måste reagera. Politiken måste uppleva att det finns en kritisk opinion. Annars så väntar oss en orwellsk framtid. EU-kommissionen vill urholka rätten till privatliv och privat kommunikation. Man vill upphäva den digitala brevhemligheten. Detta är på riktigt. En av våra grundläggande mänskliga rättigheter står nu på spel. Du följer utvecklingen på vår blogg 5juli.se eller på Twitter @5juli.